Jag tycker det är väldigt bra om man fostrar sig själv försiktigt och ofta långsamt till att bli lite modigare. Lite och lite modigare. Lite och lite modigare. En vacker dag så märker jag, märkte det redan så där i 25-årsåldern ungefär. Tänk att jag som var så skraj har blivit så här modig.